Men jag ska stå på scenen när de sjunger. Va? Men vilken är först då? Tagare, partivänner, varmt och hjärtligt välkommen till årets första majfirande. Särskilt välkommen till vår finansminister Magdalena Andersson. Upp Magdalena Andersson, ordet är ditt. Tack så mycket för möjligheten att komma till Landskrona och tala. Landskrona är en stad med både en stark och en stolt arbetarrörelsetradition. Och jag vill börja med att ägna några ord åt en kamrat från Landskrona som inte är med oss längre, nämligen Gösta Nilsson. Gösta var en av Landskronas och arbetarrörelsens starka profiler. Och hans insatser för arbetarrörelsen, kulturlivet och folkbildningen har lämnat avtryck hos många. Långt utanför Landskrona och Skåne. Jag själv var en nybliven och nyinflyttad student i Stockholm för över 30 år sedan. Vännerna var kvar där hemma och det var stundtals lite motigt och lite ensamt. Då lärde jag känna Göstas son, Håkan. I flera år så pluggade vi ihop. Vi räknade, vi skrev, vi funderade. Och när kurslitteraturen ibland var väldigt obegriplig, då kunde Håkan ringa till pappa Gösta i Landskrona och fråga om det fanns någon ABF-litteratur som vi kunde få låna. Det gjorde det ofta. Och så hjälpte Gösta Nilsson och ABF i Skåne mig igenom de första åren på Handelshögskolan i Stockholm. Och så grundlagens en mer än 30-årig lång vänskap mellan mig och Håkan. Jag är väldigt glad att Håkan med familj är här idag. Gösta Nilsson förkroppsligar något av det viktigaste vi har i arbetarrörelsen, nämligen folkbildningen. Och därför vill jag säga tack till Gösta, till ABF. Tack till alla er som på fritiden bedriver studiecirklar och tack alla ni som genom bildning vässar och gör vår rörelse starkare. Ett stort tack till Magdalena. Tack för att du har tagit. Och tack för att du nämnde Gösta Nilsson som har betytt så mycket för Landskrona. Tack.